Dirigim o tuo flicor e in astellum uium frivarfo rodive poda venena un faris sitiata soclo medenantra varav sorgen betagen. Den rike hon frågar den fattige så här: säg, varför är du så bedrövad? Säg, har du bad mista din fader eller moder? Eller har du bad mista din ära? Nej, inte har väl jag bort mistat varken fader eller mor. Åh Gud, han bevare mig, min ära. Nej, jag sörjer mest upp på fagerungas vän. Den du och jag så båda har kära. Och varför sörjer du upp på fagerungas vän? Den du och jag så båda har kära. Han tage väl mig som rikedomar hava. Du är fattig, du får söka din like. Och hungersvennen stod icke långt därifrån. Han har hört jungfrua talade. Han sade: Gud nåde mig, ärmaste man. Säg, vem av dessa ska jag nu taga? Och hungersvennen sprang ner i busken med hast. Han tog den fattiga vid handen. Ja, nu är du min och jag ska bliva din. Gud, låt oss få leva det tillsammans. Och äpplet det växte på den högaste kvist och månden till jorden ej falla. Ty den som blivit besviken utav sin bästa vän, ja, han blir sen besviken utav alla.